Programmet för dagen ser ut som följer. Just nu så ger jag er en liten kort introduktion till nätverken. Och det, vi ska prata lite om det arbetet som gjorts inom nätverket. Om en stund så kommer ni få presentera er för varandra. I alla fall för några stycken under mötet så att ni får känna dem om fler. Vilka det är som är på plats idag. Sen kommer vi få lyssna på två föredrag om hur våra vatten mår. Hur mår våra sötvatten och hur mår våra salta vatten. Sen kommer vi ta en liten paus. Och efter pausen så kommer vi få lyssna på lite insatser som görs på olika platser runt i landet. Vad gör vi för att förbättra vattenmiljön i form av pedagogiska eller åtgärdsinsatser? Och sen kommer vi avsluta förmiddagen här innan lunch med en introduktion till naturvägledning. Och då kommer ni också få en liten introduktion till den hemuppgift ni har fått. Och det är ingen tuff uppgift, det ska vara väldigt trevligt. Men det kommer Per Sondvik berätta lite mer om sen. Lite kort kring då de nätverken som vi har här och hur dessa uppstått. Det började 2018. Då Havs- och vattenmyndigheten fick i uppdrag att stärka arbetet med utbildning för hållbar utveckling inom havs- och vattenfrågor. Och då under 2018 så resulterade det bland annat i att man gjorde en kartläggning över de aktörer som finns idag. Och då fokuserade man faktiskt väldigt mycket på det marina, på den marina pedagogiken och de som arbetar där. Man gjorde en kartläggning över aktörer och ställde frågor. Vad finns det för behov hos er som jobbar med marin pedagogik? Och ett av de behoven som framkom då var att man önskade att få nätverk, att få ett tydligt nätverk där man kan utbyta idéer och erfarenheter. Och just det ledde fram till att man under 2019 beslöt att bilda inte ett nätverk utan två nätverk för vattenpedagogik. Ett för limnisk pedagogik och ett för marin pedagogik. Och det var Havs- och vattenmyndigheten som gav detta i uppdrag till dels då Havsmiljöinstitutet där jag jobbar. Vi fokuserar på den marina pedagogiken. Också till Centrum för naturvägledning vid SLU som fokuserar på den limniska pedagogiken. Under året i år, jag ska säga också att under 2019 så höll vi två stora uppstartskonferenser. Ett för marin pedagogik i Stockholm och ett för limnisk pedagogik och det var i Lidköping. Men i år så har vi jobbat mer tillsammans. Det har blivit ett lite märkligt år. Vi hade haft en förhoppning om att kunna åka runt i landet och jobba med regionalt på plats. Men nu har vi fått ställa om och ser ju vi bara digitalt numera. Men vi har också märkt att frågan blir mer aktuell utanför våra nätverk. Och framförallt i samband med den FNs årtionde för havsforskning och hållbar utveckling, alltså havsdekaden, så har man identifierat vad man kallar ocean literacy på engelska som en nyckelfaktor för att kunna för att den här dekaden ska bli lyckosam. Och det har vi, tycker vi att vi ser på flera nivåer att det har börjat bli ett litet buzzword. Och vi försöker hela tiden spela in att vi pratar om vattenpedagogik så att det inte bara ocean literacy eller havsmedvetenhet utan vattenmedvetenhet som vi behöver arbeta med tillsammans. Men vi ser detta ett ökat intresse nationellt. Vi tycker att vi har ett intresse från Miljödepartementet att jobba med dessa frågor så vi har förhoppning om att vi får fortsätta. Vet inte men vi hoppas. Vi ser ett ökat intresse inom EU där man bland annat under året eller i september faktiskt hade stort uppstart av en ny plattform som heter EU for Ocean där man jobbar med marin pedagogik och försöker hitta olika samarbetssätt inom EU. Och sen ser vi då inom FN hur man arbetar inför det kommande havsdekaden med ocean literacy eller vattenmedvetenhet som vi vill säga för att få detta att lyckas. Vi som samordnar nätverken har ni ju redan sett i bild, men det är vi som sitter på den här bilden också. Och vi är som sagt Havsmiljöinstitutet och Centrum för naturvårdsledning